då? En Bella. Ja. Ja. Ska du låta din dotter ta hand om dem hela tiden? Okej. Okay. Vad har du då, Bilbo? Jaha, ska de komma där igen? Vad det är då? Åh, det måste vi. Hej på dig då. Vill du också ha uppmärksamhet, Krullis? Kom här, ska du sitta där. Ska alla komma till dig eller ska jag komma till dig? Vad är det? Okej. Har du en strumpa, men de är för små att busa strumpa med dig än. Jo då. Och det blir trångt här. Och du bråkar. Lugn. Kan inte ta den. Ja. Hej, det. Men de är för små att leka strumpa. De är för små att leka strumpa. Hade. Hör du nu? Vad vill du ha då, Bellan? Hej på dig nu. Hej på dig nu. Och där är du också. Hej. Vad han skäller. Och vad gör ni nu då? Morbror Bilbo, morbror Bamse. Ja, Bamse sa att du skulle lägga av nu. Ja, jag vet att du är busig. Det busar sig. Så, alla vill ha uppmärksamhet på en gång. Hej. Hallå. Ja. Bara uppmärksamhet. Ja, kom här. Åh, mamma ska bäst. Ja, nu jävlar säger vi. Vad sa du? Sa du nu jävlar? Ja. De har lite humör. Bilbo, lugna dig. Sluta. Kom du. Åh, där. Åh, tjena. Hallå. Har ni fått långa klor igen? Vad är det här? Klorna bara växer. Bilbo. Nu får du ta och ge dig. Så. Ja, du får leka snart. Nej, lugn. Nu? Jaså, glöm det. Hej, Flör. Vill jag vila nu? Vad gör du att vila? Vila, eller hur? Du kan busa. Vad håller ni på med? Sluta. Hej alla sötmosar. Hej. Har du fått dina ögon? Ja, det är bra. Kom. Oj. Så, alla här. Åh, får jag. Och du då, din gnällmaja. Alltid. Så. Och du bara ligger där mellan. Hej. Trött. Jo, sötmosar. Hey.
går iväg där. Ja, det är halt på golvet. Det är halt på. Och Flär, Flär. Är du alldeles glad? Ja. Hej. Mm. Det är så fina bebisar, Bella. Och du ligger på och viftar på svansen, du. Va? Hej. Får du hjälp nu? Ja, nu får du hjälp. Andra kan hjälpa dig så du kan sova. Oj, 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 oj. Så. Ja, men hon behöver det, tjockisen. Hallå, vad gör hon? Ja, det är väl skönt att bli tvättad, säg. Och pojkar, sluta konkurrera. Så, ni är morbror båda två. Ni är morbröder. Ja. Morbror Bilbo. Morbror Bilbo och morbror Bamse. Ja. Mamma Bellan. Stora syster Flör. Ja, så är det. Mm. Ja, hej på dig. Det skulle komma upp i knät. Bamse, måste du vara i mitt knä? Kan inte bebis få vara där? Så. Tack. Mm. Hej på er då. Åh, skönt va? Så. Flör, hon jobbar och jobbar och jobbar. Vad gör mamma Bell då? Där Bilbo. Hallå Bellen. Mm. Bilbo, och du bara tjatar och tjatar och tjatar och tjatar. Ja. Så att hon kan sova nu. Duktig Flör. Ja, du är så duktig. Hej tjejen. Hej Bilbo. Vad gör du? Ska du slicka på kameran? Hej Bamse. Har du fått hår på ögat såg jag nu? Mm. Får inte klappa, ska du vakta? Ska du vakta bebisen? Ja, det är okej. Hon är så duktiga. Och Bellan. Hej. Bara ligger här runt mig. Ja, mysigt. Alla tysta nu. Först massa bus och sen alla tysta. Där ja. Mm. Så. Bra. Kan du sova lite nu då, Bellan? Ja, vad skönt.